Rosveld. Ska haka i fyra. Pascal Hestöver. Haura Sjömifälla. Simmer det som sommar. Simmer det som sommar. Ja, det är Alpina. Ja, bra. Han har tid om man så. 8-21, det är 8-25 fans. Jag köper för det. En och 6 kurs och en och 8 kurs. Tvärn 08 förtrus, tvärn 09 och 4. Tvär 4 för det 8 trus, tvär 5 för det 1,5. Tjue, 6 offense. 3-4, 6 offense. Två ultras. 3-6 ultras. 2 ultras.